verslovende armen om te kijken met je. Precies. Man, dat zou ik dan niet te hopen gehoord hebben. Bra, Bobby! Du får vara annars vila nu, du har gått över ett minut. Ja, snyggt. Nu, ta den, Bobby! Ta den! Ta den! Ta den! Den kommer! Den kommer! Den kommer, Bobby! Lägg i den! Lägg i den! Fortsätt! Han tycker inte fortsätt, Bobby! Fortsätt! Ja, men den är extremt mer. Jag har inga bekymmer med Bobby. Nu har han varit, nu tar det lugnt nu. En minut till poäng, Bobby. Ta det lugnt, Bobby. Akta där. Kom med hakan, bra. Ja, gå på den. Och ut med armen där. Bra, Bobby. Res dig upp och tryck in hook om det är några problem. Akta kroken mellan benen på det där. 30 sekunder kvar på en, Bobby. Inga akta triangel och knattar där. Inte ner i stängar, sådär. Andas på 20 sekunder, Bobby. Bara ståla lite nu. Nu borde det vara poäng. Vilket sekund som helst nu. Det är poäng. Vilket poäng nu, Bobby. Nu är det poäng. Nu vet du vad du ska göra. Han är trött också. Nu vet du vad du ska göra, Bobby. Det är nu det gäller. Snyggt där, fortsätt. Ja, jag har honom. Det är bra, Bobby. Kommer komma. 2,5 minuter kvar. Akta den, titta upp nu. Inte ge den där, Bobby. Titta upp, sådär ja. Du får en minut sänk. Du får en minut sänk. Vänta, på poängen där. Akta armlåset. Aldrig! Akta hopplaten där. Kliv över om det är några problem. Kliv över hans huvud om det är några problem. Aldrig, Bobby. Aldrig, Bobby. Kom igen nu, Bobby, för fan. Man väntar på rätt ögonblick. Då bara jobbar tillbaka så ut med armen. Man jobbar tillbaka så ut med armen. Dra ut armen när det är möjligheten här. Kliv över nu. Nu kan du kliva över. Kliv över nu. Där. Där. Och så passera nu. Now's the minus point, referee. He jumped the guard. Now there's no more submission. The minus point. You should get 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 the minus point. Fuck. 1 minute, Bobby. Passera nu, Kistan. Akta triangeln. Akta triangeln. Vi krigar på 45 sekunder, Bob. Det är ingenting. Passera nu, sista, Bob. 30 sekunder, Bob. 30 sekunder, aldrig.
Ja, het is gewoon de kromme ja. Doe een schaffen, Billy. 20 seconds, Bobby. They should give you a minus point. You guys should have a minus point for jumping the guard. Reset the pass down. 10 seconds, Bobby. 10 seconds. 10 seconds. So Bobby, they should. What? That's all going. You see, I got Markley on my head.